Jag funderar på en sak som du sa om det här med repetition och uppföljning, att det är viktigt. Man har infört ett system och sen har användarna testat det och använt det ett tag och sen så efter det sista steget så gör man en repetition och uppföljning. Och hur ser du på det? För då tänker jag att när användarna har testat ett system ett tag, så om man har den här repetition och uppföljningen så har de ju kommentarer på systemet säkert. Och kanske när man repeterar vissa funktioner och så är användarna kanske kritiska på vissa saker och ifrågasätter vissa delar. Hur ser du då på att organisationen är öppen för det? Eller ska det bara vara repetition? Så här har vi gjort, här måste vi göra, eller? Absolut. Även på den där lilla utkastet till checklista då, som finns, så även på repetitionsutbildning så liksom, ska utvecklarna vara med? Ja, check. Sådär. Så att de får in de här synpunkterna. Men sen bör man naturligtvis också systematiskt samla in dem och så säga, okej, vad är det vi kan åtgärda? Hur prioriterar vi det här? När har vi nästa release? Och sådär. Så man ständigt kan förbättra? Ständigt förbättring, absolut. Det som tyvärr ofta händer är ju att det är nästan aldrig som man förnyar ett system bara på grund av användarnas synpunkter. Utan man samlar in användarnas synpunkter, i bästa fall i alla fall. Så lägger man upp på någon sån här change request. Och sen så ska man göra version 2 av systemet. Och då finns det ofta andra krav också. Liksom. Ja, vi har några tekniska krav här och här är nya plattformsmöjligheter och där. Så blir det där någon sorts blandning av allt möjligt, eller av flera olika typer. Och då är det rätt vanligt att användarnas krav prioriteras bort eller prioriteras ner. Att åtminstone vissa av dem faller bort. Och man har inte riktigt något system för att prioritera vilken är den viktigaste för att uppnå effekten. Det kanske blir några mindre justeringar som blir gjorda, men kanske inte den mest väsentliga. Det är också så att det är inte heller ovanligt att man vid en sån här uppgradering så fixas några grejer, men samtidigt så förlorar användarna några saker som funkade bra. Liksom, men varför har vi tagit bort det här? Det funkar jättebra. Och det där är också någonting som man kan se till att ha när man har en organiserad process för det där. Att se till att, okej, för version 2, det som inte ska förändras, det är det här och det här och det här och det här. Och i enlighet med vad jag sa tidigare då, så ska man kanske inte ens det ska man kanske spesa som funktioner. Man ska kanske inte spesa att inmatningsfunktionen ska se ut exakt som den gör nu. Men man ska spesa effekten. Så att det får, även i det nya systemet får det inte ta mer tid än 10 sekunder att registrera X-faktura. Och då gör vi en mätning nu. Så här, idag funkar det bra. Liksom. Det tar 10 sekunder. Det får absolut inte, för den saken får inte försämras. Och en sån uppsättning av checkpoints kan också vara bra faktiskt, för att annars riskerar det. Och hur gör man om man är fast i leverantör och leverantörer säger att det går inte? Ja. Man försöker på något annat sätt. Det finns lite olika sätt. Man har ju ett kontrakt med leverantören som löper normalt sett på ett antal år. I värsta fall får man ju faktiskt se, okej, vi har 2 år kvar på leverantören. Vad kan vi göra nu för att få någonting nytt om 2 år? Det behöver man ju ofta. Överhuvudtaget så är det ett problem att konkurrensen är väldigt dålig inom väldigt många just system och sektorer som har med offentlig sektor att göra. Där det finns bara 1 eller 2 dominerande leverantörer. Det finns några initiativ för att se, kan vi göra någonting mer? Kan ett antal kommuner gå ihop och till exempel försöka driva fram och bekosta utvecklingen av ett system inom skolans område, eller ett system för miljö- och hälsovårdsinspektörer eller någonting sånt där. Kan vi gemensamt försöka driva fram någonting och göra det till exempel open source? Om man är tillräckligt allvarlig och bestämd på den här punkten, så kan det vara så att även om man inte lyckas få fram något system, så kan det vara så att blotta hotet
att nu kommer jag att bygga något till. Blotta det hotet kan göra att de här leverantörerna mjuknar lite grann och säger okej, vi öppnar upp våra API:er. Vi öppnar upp våra system så att fler kan kunna ansluta till med att bygga moduler till dem och göra förbättringar, kunna göra skal utanpå dem som funkar bättre. Under hotet att förlora marknaden helt och hållet. Det finns lite tendenser åt att det skulle kunna vara en väg fram. Men i övrigt så är det nog också så, jag vet inte hur det är i er kommun, men en kommun som jag jobbat med också, det kunde vi konstatera att de hade inte en organiserad process för att, så att säga, skicka upp kraven till leverantören på skolans område. Utan det var väldigt mycket sådär brandkår, så att nerifrån skolorna kom det upp liksom krav eller iakttagelser, så det här funkar inte, det här är trasigt, det här går inte att koppla upp med den, det här funkar inte. Och då från förvaltningens sida var att man bara liksom, yes, vi skickar vidare den direkt upp till leverantören. För att det är jättebråttom och det är akut. Och där såg vi väl att det fanns möjlighet att förbättra den länken. Prioritera era krav bättre, ha en bättre dialog med leverantören än att bara skicka in det i på deras tvättlista över saker som kan behöva fixas. Jag vet inte om det är något sån här. Jag heter Maria och jag jobbar med HR-systemen, och det är ju så att vi ser ju en jätteskillnad bland våra leverantörer som vi har. Vi har en väldigt stor leverantör för vårt själva grundlönesystem. Vi betalar ut mellan 52 000 och 53 000 löner varje månad från det. Det är inte så lätt att byta ut det, som jag förstår. Utan där handlar det många gånger att gilla läget. Där har vi samarbete, för Malmö har samma system, Region Skåne har samma system, och sen har vi ett antal gäng, många mindre mellanstora kommuner som har samma system. Men där sitter vi i fällan att vi är så mycket större än faktiskt även Malmö och Region Skåne, så vi hamnar i situationer som helt enkelt beror på att det är en sån mängd data vi hanterar och utmaningarna för det. Vi har en annan leverantör på vår schemaplanering som då är lite mindre företag, men som har aktiv dialog med sina kunder, och där vi genom önskemål faktiskt ser vid nästa programversion att det har kommit med. Vi har inte behövt lägga beställning och betala, utan det finns faktiskt med en planering. Vi har också en definierad roadmap för framtiden och så det är en väldigt skillnad på leverantörer. Och det är också någonting man kan ta in i en upphandling, att försöka pinpointa det här. Hur arbetar ni med förbättringar? Hur arbetar ni med användardialog? Vilka kompetenser har ni inom företaget? Generellt, jag för mig att det brukar finnas med någon sån där mer generell fråga. Hur arbetar ni med? Och den är ju väldigt generell. Men man skulle kunna fråga mycket mer specifikt och säga: hur många interaktionsdesigners har ni? Hur många användarspecialister har ni i företaget? Hur många... få ut en siffra för det. Eller i alla fall, om inte inom företaget så kanske inom den grupp som arbetar just med våra system. Många av de här företagen som gör system för offentlig sektor är ju rätt små. De kan vara 5, 7, 9 personer eller någonting sånt där. Och det kan ju vara en fördel och det kan vara en nackdel. Det kan vara en fördel för att man kan ha en snabb och effektiv kommunikation. Det kan vara en nackdel för att man inte har tillräckligt mycket. Det är tyvärr också, så kan man säga. Det är väl inte säkert att det är programvaruföretag som jobbar med att skapa ett system för inspektion av miljöinspektion för kommunerna förmår locka dem eller så att det kanske inte är så sexigt att de får så jättemånga sökande av de bästa programmerarna från KTH heller. Det kan vara så. Söker Spotify i första hand och Minecraft i andra hand. Ett antal andra företag kommer längre i listan. Möjligen. Vår erfarenhet, vi jobbar ju väldigt mycket med användbara specialister, men vi jobbar med
konsulter. Men det som vi har märkt är att det är viktigt att man har med ett helhetstänk, man samarbetar med en partner längre tid som är med när man utvecklar olika typer av lösningar som man kan återanvända på samma tänk så vi inte liksom får rätt användbarhetstänk. Och det går faktiskt inte så där vansinnigt många timmar i varje projekt. För det är väldigt effektivt, så jag kan verkligen rekommendera att man knyter till sig och jobbar med prototyping. För det är inte speciellt kostnadsdrivande, men det ger ett helt annat resultat. Man får en helt annan förståelse för vad man kan förvänta sig och kan tycka till tidigt om vad man tror att man ska få. Det här är skillnad. Många av oss jobbar med stora standardsystem där det här är otroligt svårt och inte enkelt. Men det man kan tänka på och fundera på det är att vi har ju ändå i staden en plattform där vi kan, i vissa fall om systemen är öppna, de här stora standardsystemen, så kan vi ju bygga enkla tjänster som används av många användare ganska sällan. Det finns ju vi har ju börjat komma så långt i våra plattformar så vi har den möjligheten. Det är verkligen någonting att fundera på, verkligen ställa krav på de här standardsystemen, att de måste öppna upp så vi kan utnyttja och göra smarta integrationer presentationer av data. Jag tror att det är någonting som man kan jobba med tillsammans mycket mer. Det låter jättebra. Men Anette, vem är ansvarig beställarorganisation måste ta initiativet eller ha den standardkrav? Jag ser ett samspel mellan stadens beställarorganisation och sedan användarnas vilja att förändra det här mindset när det gäller implementering av nya lösningar. Tanken är alltid att få effektivitet och förändra de gamla vanor och automatisera. Och det krävs en del användare och det är det jag saknar här i din presentation, den rollen, den viljan. Så att vi är inte passiva användare som bara får kompetensen gratis, utan vi måste vara aktiva för att kunna förstå att implementera nya system ställer krav på flera sidor och en sida är användarna också. Jag kan säga att min syn på det är att allt för ofta, och ofta i de fall också när det går fel, när man ser att vi inte får något bra resultat, så har man vänt på processen. I min process, den ser ut så att det finns någon sån gammal akronym på engelska som UIA. Först understand. Förstå processen. Förstå verksamheten idag. Hur sker verksamheten? Nästa steg är förbättra den, improve. Tredje steg är, kan vi automatisera det här? Kan vi digitalisera det här? Eller har vi något litet system för att driva det här? Så förstå, förbättra, automatisera. Det som allt för ofta sker, och i hög grad när det gäller standardsystem, det är att man vänder på det här. Vi börjar med att automatisera. Och sen så förväntar vi oss att en förbättring ska uppstå magiskt av sig själv. Därför att jag har ett standardsystem. Och det gör jag. Men ta killen som skrev på skärmen på restaurangen. Han har inte fattat varför de har köpt ett nytt system för att kunna boka bord. Han skulle förmodligen, skulle vi förbättra ett system skulle han förmodligen kunna nöjt som ett whiteboard. Det hade förmodligen sparat pengar. Förmodligen gett samma rörelse. Men visst, det betyder inte att man också kan driva processen med så att säga, arbeta med leverantören och säga hörni, ni måste förenkla systemet här. Och vi har ett annat krav. Se placering i baren eller se placering i bordet. Visst kan man göra det. Men det är ju påtagligt just det här med att den här typen av allt för ofta den här typen av enkla anpassningar sker då efter ett år. Så vi inför systemet, sen så dröjer det ett år. Nej, det här gick inget bra. Vi försöker anpassa det istället.